Då kan vi avsluta ATG Svenska Cupen för IFK Skövdes vidkommande för den här säsongen. Förlust i två matcher mot Kristianstad. Och då vänder vi på kuttingen och tittar enbart på ligaspelet. Önnered på hemmaplan på fredag. Hur känns det inför den matchen, Daniel Ekman? Ja, nu är det ganska tätt efter den här matchen nu. Så jag har väl inte riktigt tänkt på det. Men det är klart, det är roligt att spela matcher. Och vi framförallt spelar på hemmaplan. Så jag hoppas på mycket folk och mycket drag. Och att vi kan spela en bra handboll och med mycket fart. Så det ska bli kul att spela den matchen. Och vi säger någonting om den här Kristianstad-matchen trots allt. Vad tar ni med er som är positivt? Jag tycker vi leder väl i första halvlek med tre mål och har lite flow där, men sen tappar vi och det lika i paus och sen kommer vi inte riktigt ifrån de andra, utan det är de som drar ifrån. Men det var många delar som var bra och många delar som vi kan göra ännu bättre, så att vi får kolla och analysera det imorgon och sen så fokuserar vi på en red efter det. Nu tillbaka efter knäoperationen, hur känns det för egen del i fysik och timing och så vidare? Är du långt borta från 100%? Det känns bättre och bättre. Det känns som att det kommer hela tiden. Vi får några fler handbollspass i kroppen och får några fler styrkepass i kroppen. Så det är på gång hela tiden, det är på rätt väg. Sex mål idag, är det där Daniel Ekman ska ligga? Ja, det är alltid kul att göra mål. Absolut, sex mål idag var bra. Så att det känns som att jag är på rätt väg och kroppen känns bra också. Så det är skönt. Önnered är så kallad bogey team för IFK genom årens lopp. Man har haft väldigt svårt, framförallt i Göteborg. Nu vann ni i cupen hemma mot dem, kryssade borta. Hur bedömer du förutsättningarna inför ligamatchen? Önnered är ett stort och fysiskt lag, så att det gäller att vi är väl förberedda på det och tar upp kampen med dem. Och sen ska vi utnyttja att vi har hemmaplan också och ta hjälp av publiken och få energi därifrån. Så att nej, det kommer bli en rolig match på fredag.